vi, som är bröderna Fröjd. Och det är jag som är min. Hej. Hej, hej. Vilka är ni? Det är vi som är bröderna Fröjd. Och det är jag som är Mick. Ja, det är det du har på huvudet alltså. Jag förstår. Ja, spännande. Vi ser fram emot det här. Varsågoda. Tack. Tack. Jag var ute promenerade i Vikparken igår, när jag plötsligt fick syn på några mystiska spår. Inte från en tiger, en ekorre eller korp, inte heller spår från en bonde från ett torp. Nej, dessa spår var stora, rent enorma, må ni tro. I hålet det för stort, om fanns det plats för en hel ko. En dinosaurie groda, det bor i våran park. En dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våran park. En dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våran park. En dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våran park. En dinosaurie. Jag tycker den här typen av framträdande är väldigt, väldigt roligt, och jag är säker på att mina barn skulle älska det och uppskatta det jättemycket. Jag kan däremot tycka kanske att ni borde förbereda er lite bättre. Och när man gör någonting, så även om man gör det för barn, så måste man göra det helt 100% övertygande. Sen undrar jag, är det här det ni alltid gör, eller är det så att ni har fler typer av framträdande? Vi kör en striptease ibland där okay. Bröderna Fröjd börjar med full påklädnad och så strippar de ner till kokläder. Okej, okay, okej. Okay. Ja, det är lite spännande. Men, ja. Alltså, det finns ju glädje i det ni gör, och det är ju givetvis liksom riktat till barn det ni gör. Men ni har ju skrivit lite catchy sådär, men det blir ju ett mantra. Det är bara samma låt som upprepas hela tiden. Det är kanske för väldigt små barn. Vi har ju många låtar om olika allergier också. Det är viktigt i dagens samhälle. Har ni en låt till här nu? Ja. Ta en till då snabbt då. Jag märkte det med detsamma. Jag redan när som barn började amma. Jag fick en magvärk svår. Och även om det går flera år, så uppstår alltid trubbel. I magen uppstår bubbel. När jag dricker mjölkiga drycker, det bubblar och det trycker. För jag är laktosintolerant, jag är känsligare än en tand. Och folk säger jag är en fjall, men han är bara laktosintolerant. Det räcker. Den tycker jag. Den tycker jag. Det här kändes mycket roligare tycker jag. Absolut. Jag tycker nog faktiskt att ni är värda en chans till. Jag håller med Charlotte att det var roligare, men jag tycker inte det var tillräckligt roligt. Ja, ni får chansen. Och det fanns ännu fler som tog